Jo, det är väl bra. Ja, alla har ju koll, det är konstiga tider, men så är det för alla. Det är lite så det känns just nu. Som du säger, det är konstiga tider. Det är rekordlång försäsongsträning. Hur har de här extra månaderna varit? Ja, som kanske någon sorts limbo. Mycket försäsong som sagt, liksom, och det jag tror för mig mest har det varit att kanske inte tänka för mycket på det, utan försöka köra vecka in vecka ut och sen inte tänka för mycket och bli galen av det hela. Det är en uppskjuten start. Vi drar igång två månader senare än beräknat. Hur har det påverkat er spelare? Det är svårt att säga. Jag tror att det är många av oss som gärna hade haft ett flow nu och liksom varit inne i det hela. Men så ser det inte ut just nu. Det är svårt att säga. Som ni ser, sist så är det rätt rastlös här. Så vi får ju liksom bara göra som alla andra och dra igång det liksom. Vilket alkohol! Det är klart det är svårt. Jag tror, som det ofta kan låta i fotbollsstudion ibland, det kan bli toppeneffekt och det kan bli helt värdelös effekt. Men det som är positivt är att det är lika för alla och vi får gå in och försöka hålla fokuset från minut 0 till minut 90 och göra det vi ska. Sen har vi ju spel inför tomma läktare inledningsvis. Kommer det påverka er spelare på något sätt eller? Nej, jag tror vi som var vana vid Gavlevallen förra året, vi är nog vana på ett sätt, det får vi nog erkänna. Men det ska bli intressant att se klubbar som kanske Västerås och sådär som är vana med lite mer publiktryck, se hur de hanterar det. Jag tror för oss och framförallt många av oss som kommer från divisionerna nerifrån så tror jag vi någonstans är vana vid det faktiskt. Vi möter Akropolis, din gamla klubb, i premiären. Stämmer. Har du haft någon kontakt med gamla lagkamrater? Ja, det är klart det är lite sms fram och tillbaka, även några som jag pluggat med på universitetet, så det snackas lite hela tiden, men de samma känsla som vi har, det är konstigt, lång försäsong, det är inga träningsmatcher, man vet liksom inte var man är, men det är ändå kul att vi får dra igång trots allt. Ja, jag vet inte om ni ser bak till. Jag hoppas det blir målrikt, men det skulle vara kul att se att vi har en solid defensiv. Vi hade lite kämpigt i cupen ibland, fick avsluta ganska solid mot Sandviken, men vi vill ändå någonstans där börja med ganska intakt bakåt då, framförallt för min skull såklart, eller Jonte. Men jag hoppas för det mesta ska det bara bli kul att se två lag som får lira och köra max och det inte är en tisdagsträning eller torsdagsträning liksom. Thank you.